är Celine. Och vi sitter. Jag märkte att folk gillade oss. Och juryn såg jätteglad ut. Det är för bra för att vara sant. Vi är jättemånga i familjen. Jättemånga syskon. Och alla gillar att dansa. Göra det här med sin syra är jättekul. Vi bråkar nästan aldrig på dansen. Visst, om någon råkar göra fel steg, då håller vi koll på varandra. Nej, är det fel? Men det blir alltid bra sen. På audition såg man bara en liten del av vad vi kan göra. På semifinalen så kommer vi höja ribban. Det kommer bli mycket bättre och vi kommer bjuda mer på oss själva. Dem call me Samili. Ay ay ay. If kiss you don't be mad up. Versace Versace Versace. She feeling my style come up flashy. Akachi Akachi Akachi. My wet arm is over Akachi. Versace Versace Versace. She feeling my style come up flashy. Akachi Akachi Akachi. My wet arm is over Akachi. Oh my god. Nuga bado mega drum. Är ni med nu då? Huvud, huvud, axlar och knä och tå. She wants to dance like Uma Thurman. Bury me till I confess. She wants to dance like Uma. Alexander Barn. Alltså, Selle, jag älskar er. Ni är en sån tydlig grej, de här två synkroniserade tjejerna som hoppar och studsar. Mina favoritstudsbollar har blivit mina favoritdemoner på scenen ikväll. Ni har gjort helt rätt, ni har gått hem och repat stenhårt. Ni har lyft hela numret ett nummer. Det är väl godkänt från Alexander Barn för det här. Absolut. Er, för att ni är så charmiga och alltså, dansen har ni ju. Och jag tycker verkligen att ni har höjt ribban. Men jag tycker också att det blir liksom lite hattigt. Jag skulle vilja se mer av en röd tråd. Men jag är inte orolig för att folk kommer rösta vidare ändå för att ni är så charmiga. Jag tror det var jättekul när du åkte tillbaka till Roots. Till Roots. Det var jättebra. Och när jag tänkte om en ord när jag ser dig, ser ni, det är sisterhood. Det är så viktigt, och det är det är bra känslor. Förutom. Ja, ni är så otroligt coola, lite tekniskt problem där i början och ni bara kommer tillbaka med liksom ännu mer energi. Det är hatten av för det. Och ja, absolut. Och hela medlet att ni har liksom tar in Alexander Bards största gamla hit Huvud, axlar, knä och tå. Det är ju också hatten av. Ja, tack så mycket, Jörgen. Ja, vi måste börja med att bara få er där hemma och förstå hur svårt det är att göra det ni gjorde, nämligen att kunna starta om från noll och bara göra det här numret otroligt bra. Vad kände ni när det liksom blev fel där då? Jag kände bara, men det är bara att köra om. Ja, det är sådana proffs där, det är helt sjukt. Ja, vad säger ni om juryns kritik? Vad tycker du? Alexander Bard verkar ju stormförtjust. Ja, jag blev jätteglad och det var jättebra kritiker, ja. Om man ska säga. Hur medvetet var det att slänga in någon av hans låtar då?
Ganska medvetet. Smarta också. Vi hoppas att det här håller hela vägen. Vill du se mer av det här gänget, då röstar du. Telefonnumret ser i rutan. Och vill du smsa så är det 1. Du skickar in till 72 400.